Här sitter jag i min vardag. Det röda lilla vad ska man säga, stuga är det ju inte riktigt, utan den röda lilla byggnaden här, det är ju magiboden. Ja, jag kände att det var dags att dela lite igen. Lite vad som försiggår här i det inre och yttre. Och det har varit väldigt stark månad, den här juli månad. Det var ju då vi flyttade hit till Östergötland från Stockholm. Och den här platsen är ju otroligt fantastisk. Så att jag är väldigt tacksam. Men det som händer när man stannar upp från en hög puls. Även om jag levde ett ganska stillsamt liv i Stockholm. Så mycket som möjligt på mina villkor som egenföretagare. Så var det en enorm puls av energi, människor, kraftfält. Och jag bodde dessutom i lägenhet. Och då blir det som att man bor nästan i varandras aura. Sådär, som att alla bor i ett gemensamt fält. Det blev så tydligt för mig när jag kom hit att äntligen så får jag vara mitt eget fält. Och då blir det ju naturligt att man börjar känna efter vad försiggår i mitt fält inom mig. Nu när det inte finns någonting som stör. Och det jag kom i kontakt med var ju väldigt mycket sorg. Djupa känslor. Väldigt djupa känslor som inte har fått chansen att kanske komma upp till ytan på samma sätt i Stockholm. Självklart gjorde de det en del. Och en stor del av är ju för att det har varit en så stor förändring. Jag förlorade min mamma till Alzheimers sjukdom i februari och gick hon bort. Och det var ju en sorg att se henne tyna bort de senaste åren. Och det väckte såklart starka processer i att nu är det jag som är behöver vara den här ledaren i mitt eget liv. Och om man inte har gjort det tidigare, så var det för mig. Och när man förlorar en anhörig och flyttar, så blir det ju ändå att man släpper mycket. Man släpper vänner, man släpper situationer, man släpper platser och börjar om. Och då blir det ju såklart en rannsakan av hur vill jag leva, vem vill jag vara, vad behöver jag skala bort. Så det har hänt mycket under juli och jag är jättetacksam, men det har varit väldigt starka känslor. Jag är ju själv en kräfta i horoskop, om det är någon som vet vad det betyder. Och då är man en känslomänniska som, som också är väldigt hemkär. Och på så sätt så är jag ju så tacksam om att jag nu känner att jag äntligen har hittat mitt drömhem. En plats att läka på, en plats att vara på. Och att jag har fått förverkliga den här drömmen med magiboden. Och idag så var det faktiskt en reporter här från en tidning som är för hela Östergötland, som heter Korren. Och det var ett jättefint möte. Det var en journalist som är från trakten, men som flyttat till Stockholm. Som många gör för karriären. Att han var här på somrarna och jobbade för Korren och gjorde uppdrag. Så att det blev ett litet reportage. Så att jag hoppas att få en tidning nästa vecka, eller ja, man får se om det blir nästa vecka. Och i så fall kanske jag kan läsa upp den här i en video.